Under mina 30 år i branschen har jag sett golfen utvecklas till en miljardindustri och Golfstart till Nordens ledande golfkoncern. Vår affärsidé är enkel. Vi driver golfanläggningar samtidigt som vi utvecklar bostäder på attraktiv mark runt banorna. Mitt namn är Tony Trigell och jag är grundare till Golfstart. Idag driver vi 14 golfanläggningar med 21 banor i Storstockholm. Vi har 50 000 kunder som spelar över 300 000 runder på våra banor varje år. Lilla Sverige är faktiskt en av världens största golfländer. Nästan 500 000 svenskar är aktiva golfare och branschen omsätter 10 miljarder varje år. Vi moderniserar och professionaliserar golfbranschen på samma sätt som Skistar och Sats gjort inom sina branscher. Bland annat så erbjuder vi ett medlemskap med fritt spel på alla 21 banor. När vi förvärvar en anläggning kan vi genom synergier sänka driftkostnaderna med 20%. Vilket inte bara möjliggör attraktiva medlemskap och bättre banor utan även tryggar golfklubbens framtid. På 4 år har vi dubblat vår omsättning till 130 miljoner. Men vår vision är att bli Sveriges ledande golfbaneägare och Sveriges största utvecklare av golfnära bostäder. Idag har vi 3 projekt igång. På banan i Mariefred väntas beslut om detaljplan Q1 2018 för över 300 bostäder och arbetet med bygglovet är redan igång. I Vallentuna har vi redan utvecklat 100 bostäder och på de 200 hektar vi totalt äger finns potential för ytterligare 1000 bostäder. I Knivsta där vi har vår bana Bodaholm har bostadsministern annonserat att morgondagens samhälle ska byggas. Här har vi redan ett planavtal från kommunen. Ingen annan aktör i Sverige har lika lång erfarenhet av golfutveckling. Med dig som delägare ska vi också ta vara på och utveckla marken kring våra banor. Jag vill ge dig möjligheten att inte bara spela massor av golf utan också vara med på en spännande affärsresa. Idag är vi 2000 aktieägare i Golfstart. Bli en du också så formar vi tillsammans framtidens golfupplevelser.